Han hade den kända rapparens hoodie på sig när han sköts ihjäl med 11 skott utanför sin bostad. Mer om detta senare i videon. Det är vinter och mörkt. Klockan är 18:58 på onsdagskvällen när en övervakningsfilm visar följande. Gärningsmannen har smal kroppsbyggnad och bär svarta kläder, svarta skor och en svart integralhjälm utan visir med ansiktsluva under. Det enda som syns av ansiktet är ögonen, ögonbrynen och näsryggen. Och han kommer in i butiken målmedvetet med ett vapen höjt. Gärningsmannen går omedelbart fram till kassadisken där måltavlan, en anställd, står, halvt bortvänd och skjuter offret i ansiktet. Gärningsmannen lutar sig därefter över kassadisken och skjuter igen, ned mot det nu liggande offret som så vitt utredningen sedan visar, denna gång träffas i sidan. Efter dessa 2 skott tycks det som att vapnet börjat krångla. Gärningsmannen tar tag i vapnet vid manteln och ordnar med någonting, varefter han försöker skjuta igen. Vapnet fungerar emellertid fortfarande inte och gärningsmannen lämnar butiken. Allt detta sker på mindre än en halv minut. Vid brottsplatsundersökningen hittades 2 tomhylsor som låg i anslutning till kassadisken. Det vapen som syns på filmen har inte återfunnits. På några av filmerna och stillbilderna syns gärningsmannen just innan han går in till Pressbyrån, respektive omedelbart efter att han har gått ut därifrån. Av materialet framgår att gärningsmannen både anlänt till platsen och lämnat den på en elsparkcykel. En då 16-åring, Alexander Al-Assadi, dömd för försök till mord samt grovt vapenbrott till sluten ungdomsvård i 2 år och 8 månader. Hans DNA finns på elsparkcykeln som hittades senare och han har en laddare hemma som passar till den. Alexander Adel Al-Assadi har innehaft ett vapen i form av tårgaspistol som modifierats för att skjuta ut projektiler och som var försedd med en ljuddämpare. Den 8 november 2023 har Alexander gått in på Pressbyrån på Kungsportsplatsen i Göteborg och försökt beröva Kasper livet genom att rikta ett vapen mot honom, avlossa skott som träffade Kasper i ansiktet och på flanken. Till följd av detta tillfogades offret skador på njuren med kulan fastkilad i ryggraden samt en skottkanal från ansiktets högra sida till den vänstra sidan med kulan liggande vid okbenet på vänster sida. Skadorna har varit livshotande, men offret överlever mordförsöket. Mordförsöket på Kasper, som kallas Cash, bedömer polisen är en del i konflikten mellan 2 kriminella nätverk, Norra och Södra Biskopsgården, där målsäganden Kasper Cash tillhör Södra enligt polisen. Detta är bara en av de otaliga mordförsöken och morden som har skett inom konflikten mellan Södra och Norra Biskopsgården sedan 2012. 4 juni 2024. Vid 22:40 på tisdagskvällen kom det larm om skottlossning i ett parkeringsgarage vid Selma Lagerlöfs torg i Backa på Hisingen i Göteborg. Det visar sig att det 26-åriga dödsoffret heter Karar Ramadan, mer känd som den maskerade Grammisvinnande rapparen Segan Bino. Enligt uppgifter kopplas Segan Bino till gänget i Norra Biskopsgården. Han var genom sin musik och sitt bolag kopplad till personer på den ena sidan i konflikten i Biskopsgården. Och 2 unga män som kan kopplas till Södra Biskopsgården sitter häktade misstänkta för inblandning i mordet på Segan Bino. Så sent som 22 oktober 2024 greps en man i 25-årsåldern misstänkt på sannolika skäl för mordet på Segan Bino. Totalt sitter nu 4 män häktade misstänkta för sin inblandning i mordet på den populära rapparen. 4 juli 2024. En månad efter mordet på Segan Bino så larmades polisen vid klockan 10:31 på förmiddagen om en skottlossning i Partille. På en parkering vid Olof Nilssons väg inträffar en skjutning och i samband med detta lämnar en svart bil och en person med huva sig springa från parkeringen. Man hittar även ett kulhål i en annan parkerad bil på parkeringen som inte har med händelsen att göra. 2 personer kan gripas för inblandning i mordförsöket. Det är en av ledarfigurerna för Södra Biskopsgården, en 20-årig man som uppehöll sig på parkeringen när skottlossningen inträffade. Den utpekade måltavlan har enligt uppgifter under senare år haft en framträdande roll inom ramen för gängkonflikterna i Biskopsgården. Vid händelsen ska 2 gärningsmän ha närmat sig och höjt vapnet för att skjuta.
men det klickade. När man väl laddat om och fick iväg en serie skott så hade den då 20-åriga mannen från Södra Biskopsgården redan hunnit kasta sig in i en bil. Hans bil ska dock ha träffats i samband med att måltavlan flydde platsen. Redan samma dag på torsdagskvällen får man larm om skottlossning igen vid klockan 6:07, denna gång i Strömmensberg i Göteborg. Skjutningen har skett på Frödingsgatan i Bagaregården utanför en port, och väl på plats hittar man en 23-årig man skjuten med ett stort antal skott. Offret avlider av sina skador. Ett stort antal vittnen har antingen sett eller hört händelsen. Vissa har även observerat och tagit kort och videosekvenser på en tonåring som lämnar brottsplatsen på en elsparkcykel direkt efter mordet. En brottsplatsundersökning utförs och man hittar i och vid en rabatt vid en stensatt gång 10 tomhylsor som ligger i tät ansamling. 8 i rabatten och 2 på stengången. När man pratar med vittnen och sänder ut bilder på den misstänkta gärningsmannen så tror sig flera olika poliser att man känner igen tonåringen på bilderna. Det visar sig att offren har blivit ihjälskjuten med 11 skott som träffade bland annat i halsen, vänstra underarmen, ryggens vänstra sida, vänstra lårets baksida samt högra lårets baksida och insida. I samband med mordet gör man även en husrannsakan i offrets lägenhet nära intill brottsplatsen. Hemma hos offret anträffades bland annat 2 bilnycklar som gick till en Toyota. Tidigare på förmiddagen vid skjutningen i Partille på parkeringen hade ett vittne sett en bil som kommer till platsen från vilken det lämnar en svartklädd man. Sedan hörde han 2 smällar och därefter hoppade den svartklädda mannen in i bilen och den åkte iväg. Vittnet tänkte att det kanske var en skjutning och noterade registreringsnumret på bilen. En Toyota som då började eftersökas av polisen. Senare på kvällen när polisen larmades till mordet i Bagaregården så körde en polispatrull in på Frödingsgatan och observerade denna parkerade Toyota som var eftersökt från Olof Nilssons väg, varpå den togs i beslag och bärgades till polisens förvaring. Dessa bilnycklar som hittades hemma hos offret provades av kriminaltekniker på Toyotan och den ena öppnade och låste bilen. Dödsoffret kopplades av polisen till nätverket i Norra Biskopsgården. Värt att notera att när offret sköts ihjäl hade han på sig en hoodie av Segambinos märke. Mordet anses vara en snabb hämndaktion från Södra Biskopsgården för mordförsöket tidigare på dagen. Samma kväll och bara 3 timmar efter mordet vid klockan 10:15 plockar man in 17-åriga William på förhör. Det William flera poliser har pekat ut vara väldigt likt den misstänkta gärningsmannen på bilderna från mordplatsen. William pekas ut av polisen att vara kopplad till nätverket i Södra Biskopsgården. Den misstänkta skytten kan bland annat ses på bilder göra vad polisen anser vara gängtecken som står för Södra Biskopsgården. William står åtalad för narkotikabrott och för mord och att han själv eller tillsammans och i samförstånd med okänd medgärningsman dödat Ali genom att skjuta honom med 11 skott. William har därvid hållit platsen under uppsikt och när målsäganden kommit ut från sin bostad gått fram och antingen själv skjutit honom eller befunnit sig helt nära skytten. Bevisningen består av att bland annat på Williams kläder har det återfunnits ett mindre antal tändsatspartiklar med samma sammansättning som de patroner som används för skjutningen. Samt via NFCs bildjämförelse visar att den person som fotograferas på Frödingsgatan omedelbart efter mordet är William och att de kläder som han bär är detsamma som han bär vid inköp av cigaretter cirka 2 veckor innan gärningen. William har burit och ägt likadana skor med olika färger på skosnörena som på bilderna tagna direkt efter mordet. Alla händelser vi har tagit upp i denna video tros eller är bevisligen kopplade till en konflikt inom Biskopsgården som har pågått sedan åtminstone 2012. För den som inte är så insatt i konflikterna kommer vi nu gå igenom hur konflikten från början anses ha startat och även brutala interna konflikter inom gängen som följer detta och pågår även idag. 2011 så befinner vi oss i Göteborg. Diren och Hussein var bästa vänner från Biskopsgården. De känner även Mohammed, a.k.a. Flashit, från närliggande området Backa, där Flashit är ledare för en gruppering i området.
Osämjan började med ett tjafs mellan Hussein och Flashit samt hans bror på nattklubben Trädgården i Göteborg. Flashit dömdes första gången redan som 15-åring och hade efter det gjort sig skyldig till en rad andra grova brott. Som 16-åring dömdes han tillsammans med 3 vänner från Backa till fängelse för våldsamt upplopp i samband med de så kallade Göteborgskravallerna. Han häktades för grovt rån alternativt medhjälp och hade anknytning till Bandidos. Dömdes till 7 års fängelse i såväl tingsrätt som hovrätt. Han kunde knytas till en kvarlämnad sex som hörde ihop med rånbytet. Han lämnade även DNA-spår i en så kallad rånarluva som påträffades bland brandrester efter rånet. Ett vittne kände också igen honom från en av flyktbilarna. Efter avtjänat straff blev han ledare för det så kallade Backa-gänget i Göteborg. När Flashit sitter i fängelse runt 2009-2010 blir Diren ihop med en ex-flickvän till Flashit, vilket gör honom väldigt upprörd. Framförallt när han en kväll ringer sitt ex och Diren tar telefonen och säger ungefär "Hon är med mig nu". Flashit accepterar inte detta och saker eskalerar. Enligt uppgifter ska Diren vid ett tillfälle blivit misshandlad av Flashit eller av någon annan på hans begäran. Men det stannar inte där. 9 januari 2012. På måndagskvällen den 9 januari 2012 runt 22:30 får polisen larm om skottlossning utanför Q8-macken i korsningen mellan Sommarvädersgatan och Hjalmar Brantingsgatan i Biskopsgården. Det hittades ett stort antal tomhylsor på platsen och minst 9 skott avlossades. Hussein och Diren satt i en bil och stannade för att tanka när de senare blir beskjutna. Helt plötsligt dök 2 maskerade män, den ena med ett automatvapen och den andra med en pistol upp och öppnade eld. De sköt mot både Diren och Hussein som flydde från platsen. Båda träffades, men fick lindriga skador. Diren blir träffad av ett skott i axeln och tas till sjukhuset. Han vägrar att svara på polisens frågor och de båda överlever mordförsöket. De vet att Flashit ligger bakom attacken. 12 januari 2012. Runt 21:30 utbröt skottlossning vid Friskväderstorget i Biskopsgården i Göteborg. Personer som avlägsnade sig från platsen på moped syntes. När polisen kom till platsen hittades tomhylsor vid gångtunneln mot Byvädersgången. Inga personer tycks ha skadats vid incidenten, men en lägenhet kopplad till Flashit och hans bror blir beskjuten. 5 juli 2012. Larm om skottlossning kom vid 00:51 natten till torsdagen och minst 5-6 skott ska ha avlossats. Det fanns flera vittnen till vad som hade hänt och 2 män har sedan setts springa från platsen. Vid ankomsten till platsen fann polisen en 23-årig man skjuten flera gånger, död på platsen. Diren sköts ihjäl utanför porten till lägenheten där hans föräldrar bor. Mördarna väntade av allt att döma på honom där. Enligt uppgifter ska Diren varit ute med vänner och de skiljs åt och han ska gå hem till sina föräldrar. Hans vänner hör skottlossningen och springer dit. De hittar sin vän död och ska ha tagit med sig ett vapen som offret bar på från platsen. Utpekad torped är Arson på uppdrag av Flashit. Hussein blir helt bortom sig av sorgen efter mordet på hans bästa vän. Han uppslukas av en enda sak, hämnd. 4 september 2013. Polisen larmades klockan 21:48 om en skottlossning på Väderelsgatan vid Norra Biskopsgården i Göteborg. Det står en grupp personer och röker på i närheten vid en gångbro. Då avlossas över 35 skott mot klungan från en AK47. Skytten sitter som passagerare på en Gilera 180. 2 personer, en 28-årig man och en 17-åring, fördes till sjukhus men avled av sina skador. Hussein är misstänkt utpekad som skytten vid det här dådet med Berat som chaufför. Hussein ska under denna tid haft ett enormt hämndbegär och efter mordet på Diren skjutit hejvilt mot alla från norra. 28-åringen och 17-åringen anses inte vara måltavlorna för attacken. Enligt uppgifter skrattar han på vägen hem efter dubbelmordet. Samma kväll får han ett telefonsamtal från sin flickvän. Hennes bror har mördats. Han undrar, har de hunnit hämnas så fort? Först hemma hos sin flickvän och hennes sörjande familj inser han i en makaber twist att en av dem han precis har skjutit ihjäl är sin flickväns bror. 18 maj 2014. Vid midnatt till 18 maj 2014
kom larmet om en skottlossning in i en fritidslokal på Erikslundsskolans skolområde vid Vadköpingsgatan i stadsdelen Backa. Ett 10-tal personer befann sig i lokalen och spelade kort, när 2 personer kommer in och en av dem är beväpnad med en Mac-10. Han öppnar eld på nära håll mot en 29-åring och mellan 20 till 32 skott avlossades. 29-åringen träffades av ett stort antal skott, bland annat i buken. Han avlider på platsen. En 34-årig man träffades av flera rikochejer i bland annat käken och även båda benen, men överlever. Det är flashigt då 29 år som mördades. Det är hans 34-åriga storebror som skadades av studsande kulor, menade för hans bror. Flashigt ska ha träffats av så många skott, bland annat i ansiktet, att de hade svårigheter att identifiera honom. Flashigt hade tidigare kopplingar till Bandidos supportergrupp X-Team. Han var en av de männen som fälldes för det spektakulära Landvetterrånet 2006. Hussein är den misstänkte utpekade skytten för mordet med Berat som chaufför. 4 juni 2014. Polisen larmades vid 17:30-tiden på onsdagen om en skottlossning vid Länsmanstorget på Hisingen i Göteborg. 2 män körandes i sin bil blir beskjutna av en man iklädd mc-hjälm och svart jacka. Skytten avlossade 12 skott med en halvautomatisk pistol. Enligt männen i bilen ska personen som avlossade skotten hoppat fram ur en buske när de kom körandes på Flygvädersgatan på uppfarten till Friskväderstorget. Under skottlossningen träffades en av de 2 männen i bilen av ett skott som skadade honom i båda benen. Sammanlagt ska 3 av de 12 skotten ha träffat bilen. På en parkeringsplats i Länsmansgården tog de beskjutna männen sig ur bilen där de blev omhändertagna av polis och ambulanspersonal. I polisförhören framgår det att de båda männen misstänker att skotten var riktade mot Edis. Edis hade tidigare under dagen åkt med i deras bil när de blev stoppade i en poliskontroll. Medan de stod stilla i poliskontrollen ska Berat, som är en kusin till den 17-årige skytten som misstänks ha avlossat skotten, sett Edis åka med i de beskjutna männens bil. Ett troligt scenario menar de att någon har sett deras passagerare och sedan spridit informationen vidare till den misstänkte skytten, men vid attacken hade Edis redan lämnat bilen och de 2 andra männen. Den egentliga måltavlan Edis var huvudmisstänkt för ett mordförsök på Vårväderstorget 2 dagar tidigare. Edis kör fram en Galera 180 och trycker upp ett vapen i ansiktet på Berat och trycker av, men vapnet klickar och Berat låser in sig medan Edis försöker få vapnet att fungera igen. Edis stod för övrigt i gruppen som blev beskjuten av Hussein i det som blev dubbelmordet och anses ha varit den egentliga måltavlan, då han beskrivs som kallsinnig och väldigt fruktad med många liv på sitt samvete. 19 juni 2014. På torsdagskvällen klockan 21:15 larmades polisen om en privat person efter att ha sett en skadad man i en bil på Skogaberg i Backa. Ambulans var snabbt på plats och förde mannen till Sahlgrenska. Där konstaterades att mannen hade skottskador. Han avled under kvällen. Offret var då 32-åriga Arson som var barndomsvän med Flashigt som sköts ihjäl månaden innan. Arson bar skyddsväst vid mordet men hade blivit skjuten flera gånger i bakhuvudet. 30 januari 2015. Skottlossningen inträffade vid 8:30-tiden på fredagskvällen utanför Vår krog och bar. Enligt vittnesuppgifter träffades mannen av flera skott i benet, minst 2 skott i låret, medan offret själv sa att han hade blivit skjuten 4 gånger. Han fördes till Sahlgrenska sjukhuset med lindriga skador. Hussein är utpekad misstänkt, förhörd och det är allmänt känt att han har skjutit Musse eller Choco. Ingen grips dock för skjutningen. 18 mars 2015. Larmet om skottlossning kom in vid 22:23 på onsdagskvällen, då restaurangen Vår krog och bar var full med gäster som följde en Champions League-match. 2 män beväpnade med dödskallemasker dök upp i dörröppningen och då gick de fram till en man i 25-årsåldern och avlossade en mängd skott i hans huvud och kropp. Det sköts hejvilt och 8 av gästerna träffades av automatelden innan männen lämnade restaurangen igen.
Utanför krogen sköts också den 20-åriga Petar Petrovic ihjäl. Troligtvis av misstag då gärningsmännen tog honom som knuten till måltavlan inne på restaurangen eller ville göra sig av med vittnen. Minst 28 skott har avlossats på platsen. Den mördade mannen inne på restaurangen är Hussein som är ledare över det kriminella nätverket runt Vårväderstorget och Södra Biskopsgården. Han är där med sin flickvän och flera vänner när gärningsmännen dyker upp. Edis pekas ut direkt som den första skytten som kom in av Husseins flickvän, trots maskering på grund av sin stil och rörelsemönster. Hon berättar även att en stund innan skjutningen så var det någon person som tog Husseins telefon och sprang, men Hussein valde att inte springa efter. Vilket uppfattades som ett försök att locka ut Hussein från restaurangen av polisen. Polisen frågar om det var en becknarlur och hon instämmer. Teorierna är många. Misstankar mot Husseins flickvän riktas också då Hussein tidigare sköt ihjäl hennes bror och det hittas en telefon hemma hos hennes släkt och på den telefonen finns någon form av kontakt med mördarna. Även anklagelser att hon gick skrattandes därifrån. Hussein och Petar mördas brutalt och 8 andra skadades, några med men för livet. Berat befann sig också på brottsplatsen men hade lämnat restaurangen innan skjutningen. Även värt att nämna är att Husseins bror skjuts vid samma tillfälle. Han blir träffad i käken när hans bror blir ihjälskjuten. Precis som Flashids bror blev när han blev mördad. Sedan kommer det fram att polisen haft spanare på platsen. Spanarna ska från varsitt håll från 2 fasta spaningspositioner ha haft uppsikt över Vårväderstorget och krogen. De såg när mördarna gick in på vår krog och bar. Men då tog de först för poliser, för kollegor. När det väl går upp för spanarna att det inte rör sig om kollegor utan om maskerade personer med automatvapen var det enligt polisen för sent att göra någonting. Samtidigt var spanarna i underläge både i resurser på platsen och i beväpning. Klart är att spanarnas vittnesuppgifter från platsen, där de bland annat kunde få uppgifter om skyttarnas flyktbil, blev avgörande för att 3 män redan dagen därpå skulle gripas. 19 mars 2015. Dagen efter, en röd bil som överstämmer med vittnesuppgifter från vår krog och bar från kvällen före stoppas på Såggatan i Majorna. I väskor hittas 4 automatvapen och 3 män grips och anhålls. Tidigt misstänks att vapen i beslaget kan ha använts på vår krog och bar och vid skjutningen 6 veckor tidigare på Jägerdorfsplatsen. Då den 6 februari 2015 skadades 2 män allvarligt när deras bil blev beskjuten på Karl Johansgatan i Majorna. Någon sköt från en annan bil in i den andra bilen där förmodligen fönstret var nervevat och båda männen blev träffade i huvudet men överlevde. Ingångshålet på föraren var strax vid vänster ögonbryn och utgångshål vid höger tinning. Den andra killen ska ha fått ett skott mitt i pannan. Det fanns en teori att passageraren satt vänd mot föraren och att kulan först gått in i föraren och sedan in i passageraren. Det hade gått kanske 10 minuter efter att det smällde tills en kille rusade in på macken. Han var blodig i ansiktet. Han hade ett hål mellan ögonen och skelade, säger ett vittne. De 3 männen sitter under flera månader häktade misstänkta för grovt vapenbrott men kommer snart också omfattas av misstanke om morden på vår krog och bar. Och de 5 som kommer att åtalas för att tillsammans och i samförstånd utfört dådet på vår krog och bar är knutna till rivalerna från Norra Biskopsgården. 15 april 2014. Det var strax före 9:30 som polisen fick larm om en misstänkt skottlossning på Väderkvarnsgatan i stadsdelen Brämaregården och hittade senare en 53-årig man som var skjuten och allvarligt skadad. På samma plats hittades ytterligare en skadad 42-årig man, en släkting till Berat, som också fördes till sjukhus. Han misshandlades samtidigt grovt med en mindre yxa men var bara lindrigt skadad på armen och fick sedan lämna sjukhuset. 53-åringen dog däremot av sina skador, ett skott i magen. 4 män i 20-årsåldern greps och blev anhållna för mord, grov misshandel och ringa narkotikabrott. 53-åringen, hans son och flera av de yngre medlemmarna i Södra Biskopsgården satt och åt på en restaurang
när de såg ett gäng från rivaliserande Norra Biskopsgården passera. Det ska ha blivit bråk och enligt flera uppgifter ska 53-åringen ha gått emellan och då skjutits ihjäl. Händelsen beskrivs som oplanerad. 16 april 2015. Dagen efter vid 9-tiden på morgonen fick polisen larm om att en skjuten person satt i en bil på en P-plats vid bostadsområdet Gunnaredsterrassen i Angered. Och mannen är 29-åriga Mahmoud, Flashits lillebror, som har tagit över. Utanför förardörren ligger massor av glassplitter, blod och flera använda par av ambulanspersonalens blå engångshandskar. Den främre passagerardörren står öppen. Vittnen säger att de har hört höga smällar vid 7:30-tiden på morgonen. Likt Arson ska offret blivit skjuten bakifrån i bakhuvudet. Vad heter personerna som är döda, vet du det? Ja. Det framgår senare av avlyssningsmaterial att Berat lagt tid på spekulationer kring mordet på Hussein och att försöka ta reda på vilka som legat bakom detta. Vidare framgår att Berat känt en plikt att agera mot inblandade i mordet. Det förekommer samtal mellan Berat och andra om långa fängelsestraff, vilket Berat anser det är värt det. I samtal mellan Berats kusin Adrian och en tredje person utlovas att den tredje personen ska få skjuta någon snart. Avlyssningsmaterialet visar också att de tilltalade särskilt intresserade sig för Josef. Det är klarlagt att Adrian och Berat tillsammans med andra sökt efter denna på olika platser i staden under kvällen och natten mellan den 28 och 29 mars 2015. Även i det sammanhanget uttalas önskningar att döda Josef. Det nämns också en önskan att ha kunnat lösa det med handgranaten nu. Enligt tingsrättens uppfattning står det genom främst avlyssningsmaterialet från bilen klart att Adrian och Berat verkar i ett kriminellt sammanhang, att mordet på Hussein på Vårväderstorget manat dem till aktion och hämnd, att de bedrivit undersökning av omständigheterna kring mordet och utrustat sig med vapen och handgranat samt förvarat detta dolt på vinden och aktivt eftersökt personer för att utkräva hämnd. Berat förekommer under 12 avsnitt i belastningsregistret då. Han dömdes den 13 maj 2011 för bland annat försök till mord till fängelse i 5 år. Tingsrätten döms Berat till 5 års fängelse för förberedelse till mord. Berat har nekat till att han har förberett ett mord, men har erkänt vapenbrott på grund av innehav av 2 pistoler och en kulsprutepistol med ammunition samt en splitterhandgranat. Hans 17-åriga kusin Adrian dömdes samtidigt och för samma brott. På grund av hans låga ålder, 17 år, dömdes han till 1 års sluten ungdomsvård för samma brott och inte till fängelse. Adrian är samma person som tidigare sköt mot Edis. 12 juni 2015. Fredagen den 12 juni 2015 exploderade en bil vid rondellen invid brandstationen i Torslanda. Explosionen var mycket kraftig. Vrakdelar spreds över ett stort område. I bilen fanns 4 personer som samtliga dog. Målet för bombdådet var Edis. De övriga dödade var en flicka på 4 år. 4-åringens pappa och en man med hemhörighet i det forna Jugoslavien dog även i bilbomben. Enligt åklagaren Stina Lundqvist tror utredarna att minst 6-7 personer ska ha varit inblandade i det mycket välplanerade bombdådet. Ingen fälls för morden. Edis blev utpekad av Husseins flickvän som en av skyttarna på Vår krog och bar. I oktober 2015 kastades en handgranat mot Josefs bostad på Dimvädersgatan utan att vålla några större skador. Sedan åtalas 8 män för morden på Vår krog och bar. Adam är då 28 år och äldst av de tilltalade. Han är dansk medborgare men har bott i Göteborg i långa perioder och kallas Happy Man. 2011 dömdes han till 2,5 års fängelse för grovt narkotikabrott och grov narkotikasmuggling. Straffet avtjänades delvis i Danmark. Knappt 2 år före skjutningen på Vår krog och bar sköts Adam själv med flera skott. Händelsen inträffade på Väderhjulsgatan i Göteborg och han träffades bland annat i magen. Adam var den som enligt åklagaren ordnat fram polisvästen, 2 telefoner samt flyktbilen. Han var också den som ska ha hyrt de båda lägenheterna som användes för förvaring och förberedelserna inför skjutningen. Han dömdes i tingsrätten och sedan i hovrätten till livstidsfängelse för medhjälp till mord
och medhjälp till mordförsök för Vår krog och bar-dådet. Ahmed är då 25 år gammal och kallas Silence. Under flera år bodde han i England men kom tillbaka till Göteborg i februari 2015. Bara en månad innan masskjutningen på Vårväderstorget. Den 29 mars 2014 sköts han själv i foten i Göteborg. Dagen före hade kompisen Adam skjutits med flera skott. Han dömdes i tingsrätten och senare i hovrätten till livstidsfängelse för medhjälp till mord och medhjälp till mordförsök för Vår krog och bar-dådet. Onur är då 21 år gammal. Han är uppvuxen i Norra Biskopsgården och var utbildad väktare och hade fått militär utbildning av Försvarsmakten. Han dömdes i tingsrätten och sedan i hovrätten till 14 års fängelse för medhjälp till mord och medhjälp till mordförsök för Vår krog och bar-dådet. Han dömdes samtidigt för att ha skjutit ihjäl 53-åringen i Brämargården vid 15 april 2014. I förhören medgav Onur att det var han som avlossade skottet. Fan mannen, jag har tagit en människas liv mannen. Tror du inte jag kommer leva med det här resten av livet eller? Josef är då 21 år gammal, uppvuxen i Norra Biskopsgården och i tider dömd för rånförsök, flera ringa narkotikabrott och olovlig körning. Josef var den inför skjutningarna som köpte in kontantkort till de telefoner som skulle användas. Efter har han själv blivit utsatt för mordförsök. Han dömdes i tingsrätten och sedan i hovrätten till 12 års fängelse för medhjälp till mord och medhjälp till mordförsök för Vår krog och bar-dådet. 21-åringen tros ha varit den som tillsammans med en annan person från Biskopsgården beställde de karaktäristiska maskerna som användes för skjutningen. Han hyrde också den vita Volvo som användes i samband med dådet. Dessutom köpte han in minst 2 av de skyddsvästar som användes. I tingsrätten blev han dömd och sedan i hovrätten till 14 års fängelse för medhjälp till mord och medhjälp till mordförsök för Vår krog och bar-dådet. Han dömdes dessutom för grovt vapenbrott. Ytterligare 2 personer fälldes i hovrätten för medhjälp till mord, medhjälp till mordförsöken samt för medhjälp till framkallande av fara för annan. En av dem tros ha hjälpt till med att anlägga bränder i en annan stadsdel för att distrahera polisen. Utredarna har inte kunnat fastslå vilka som var de faktiska utförarna och skyttarna på platsen. 21 augusti 2016. Söndagen den 21 augusti 2016. I nästan en vecka hade 8-åriga Josef varit på semester i Göteborg med sin familj. De bodde i England och hälsade på sina släktingar. Vid 3-tiden på natten hördes plötsligt en stor smäll. Alla vaknade. Det blev kaos, gråt och skrik. Ingen visste vad som hade hänt. Det var nedsläckt så vi såg ingenting. Jag trodde att Josef fortfarande sov, så jag försökte väcka honom. Jag sa till honom, Josef, vakna, snälla vakna, säger hans mamma. Hon börjar gråta när hon berättar. Men han vaknade aldrig. Mamman såg först inte sonens skador när hon stod med honom i famnen där i trapphuset. En av hennes systersöner tog upp en telefons ficklampa och lyste på honom. Hans huvud var helt sönder. Det var blod överallt, säger Josefs syster. Någon hade slängt in en handgranat genom lägenhetsfönstret till där Ahmed som blev dömd för dådet på Vår krog och bar var skriven. Det här räknas av vissa som den sista aktionen gällande denna specifika konflikt. Men samtidigt pågår andra parallella konflikter och andra interna splittningar sker inom Biskopsgårdens gäng och nätverk. Ja, han har under ganska lång tid egentligen varit en måltavla för polisen kan man säga, eftersom han har ansetts då ha ett negativt inflytande och en stark ställning då bland kriminella i Biskopsgården, framförallt då i den här delen av Göteborg. Historien om mannen som kallas 50 kan vi starta den 23 oktober 2003 när han dömdes för rån, skadegörelse och ringa narkotikabrott till vård inom socialtjänsten och han åkte in på en ungdomsvårdsskola. På en permission åkte då 16-åriga 50 med några kompisar i en stulen bil och polisen ska ha stoppat bilen i Kallebäck den 28 november 2004. Därefter sköt poliserna mot bilen och 50 träffades av 8 skott och blev livshotande skadad. Poliserna påstod i utredningen att de upplevde att bilföraren försökt köra över dem. Något som förnekades av 50 och de andra som var i bilen. 50 överlevde skottskadorna och blev ökänd i orten och fick smeknamnet 50 efter rapparen 50 Cent som också överlevt ett mordförsök
efter att ha blivit skjuten 9 gånger. Inom kort efter denna händelse var han en av de ledande personerna i den så kallade Vårvädersligan, också kallat Södra Biskop, i Biskopsgården i Göteborg. Under helgen vid den 30 maj 2009 hölls en fotbollsturnering i Göteborg. 30 maj deltog flera av spelarna från ett holländskt lag på en fest och ett ungdomsgäng kom till festen och stal saker ur holländarnas ytterkläder. Enligt ögonvittnen ska en av dem varit 50 och senare uppstod det ett bråk. Dagen efter när holländarna var i färd med att packa in väskorna i sin buss på Höstvädersgatan kom 4 personer till platsen i en bil. En av personerna i bilen drog upp en pistol och sedan sprang alla 4 mot de holländska spelarna som flydde. De 4 lyckades sparka omkull en holländsk spelare och när han låg ner på marken sköt mannen med pistolen holländaren med ett skott i ryggen. Enligt fler ögonvittnen, inklusive den skjutne, är de helt säkra på att 50 var den som höll i pistolen. Enligt rättsintyget bedömdes skottskadan i ryggen som livshotande, men 50 fälldes aldrig för brottet. Vårvädersligan kom runt 2011 och 2012 snabbt i en konflikt med en gruppering i Backa och en i Norra Biskopsgården som kallades Friskvädersgänget eller Norra Biskop. En konflikt som senare kom att utvecklas till flera andra konflikter. Sedan 2016 medan Bertil sitter i fängelse blir det en intern konflikt inom Södra Biskopsgården mellan så kallade A-falangen och B-falangen, där 50 är A-falangens ledare och Lille Man, eller mannen med 9 liv, som är på B-falangens sidan tillsammans med många släktingar, bland annat hans kusin Bertil samt andra personer. Lille Man var åtalad som misstänkt skytt några år tidigare i konflikten mellan Södra och Norra Biskopsgården. 25 november 2016. Larmet om skottlossning kom till polisen 18:53 på fredagskvällen i närheten av Vårvädersgatan i Biskopsgården i Göteborg. Mellan 6-10 skott avlossas innan en person på moped ses lämna platsen i snabb fart. Då 19-åriga Lille Man från B-falangen hittades vid ett radhusområde i närheten med skottskador i ena axeln. Han överlever mordförsöket och senare under kvällen hittade polisen en dumpad moped på en annan plats i Biskopsgården. Attacken är riktad mot B-falangen. 15 december 2016. Strax innan klockan 21:50 på torsdagskvällen inträffade en explosion på Vårvädersgatan. Ett flerbostadshus i närheten av detonationsplatsen fick splitterskador, men ingen person kom till skada när en handgranat kastas mot den som misstänks ha skjutit Lille Man några veckor tidigare. Attacken är riktad mot A-falangen. 25 december 2016. Polisen larmades klockan 18:34 till Blidvädersgatan, Södra Biskopsgården. Någon har skjutit med automatvapen på platsen och i en trappuppgång hittas en 19-årig man skjuten med flera skott i ryggen. 19-åringen avlider av sina skador. Dödsoffret ska enligt uppgifter varit misstänkt för att ha varit inblandad i handgranatsattacken tidigare i augusti samma år då en 8-årig pojke dog. 19-åringen lockades ut ur sin lägenhet och 2 åtalas för mordet. En då 17-åring åtalas för medhjälp till mord genom att ha förmått brottsoffret att komma till en förutbestämd plats i anslutning till 17-åringens bostad, dit skytten också anlänt eller väntat. Tidigare i utredningen hade en 24-årig man som är nära vän med 17-åringen varit misstänkt skytt och därmed också misstänkt för mord. Då bevisningen inte räckte gällande den brottsmisstanken åtalades 24-åringen för skyddande av brottsling, grovt brott samt grovt vapenbrott i 2 fall, vilket han fälldes för. Lille Man säger själv detta i förhör om mordet på hans vän. Och ja, han blev lurad till platsen som jag också blev när jag blev skjuten. Så sköt de han till döds. A-falangen attackerar B-falangen. 18 september 2017.
En sprängladdning riktas mot en lägenhet på Blidvädersgatan i en lägenhet i Södra Biskopsgården. 1 december 2017. Polisen fick larm om skottlossning på Madängsgatan i Kvillestaden. Ett vittne sa att de hade sett någon skjuta från en mörk bil, en Volvo, som lämnar platsen i hög fart och polisen hittade tomhylsor. Skjutningen 2 december 2017. Mordbrand i anslutning till lägenhet i Haga. Tidigt på morgonen hälldes brännbar vätska som sedan tändes på en lägenhetsdörr i Haga. I lägenheten bodde anhöriga till B-falangen. Den anhöriga skadade sig i samband med att denna släckte branden. Ytterligare mordbrand och misstänkt vapenbrott i anslutning till radhus i Biskopsgården. Nästan samtidigt som branden i Haga sker en explosion utanför en flerfamiljsfastighet i Lundby när det kastades en handgranat mot en lägenhet i Lundby där föräldrarna till några av B-falangen bor. En av de åtalade i det senare Gammelstadsärendet kommer att ställas inför rätta för denna brottslighet. 5 december 2017. En handgranat hittades under en bil som stod parkerad i Kvillestaden. Bilen tillhörde Lilleman i B-falangen. Hade man startat bilen och kört hade handgranaten detonerat, berättar kammaråklagaren. En person med kopplingar till A-falangen är dömd för att ha hanterat handgranaten. Samma dag sker en explosion i Biskopsgården när en handgranat kastades in i en lägenhet. Där inne bor en kvinna som är släkting till 50 och hans syskon i A-falangen. 11 januari 2018. En molotov-cocktail eller bensinbomb kastades mot ett radhus i Biskopsgården. Där bor ett par helt oskyldiga pensionärer utan koppling till konflikten. 21 januari 2018. En handgranat detonerar vid ett radhus i Biskopsgården. Där bor vänner till B-falangen som även utsattes den 2 december. 30 januari 2018. Mordbrand mot en kolonistuga i Lundby. Anhöriga till personer i B-falangen ägde stugan. 11 april 2018. Polisen fick larm om skottlossning på Hisingsgatan i Kvillestaden klockan 12.37 på onsdagen. En pappa och hans son ska ha mötts av en skur av kulor efter de gick ut ur en trappuppgång och satt sig i sin bil. 14 skott avlossades mot männen som inte träffades av några kulor. De beskjutna männen ska snabbt tagit upp jakten efter skytten i egen bil. Ett ögonvittne berättade: "Jag ser hur en bil kommer farandes." Mannen slungades ner från bilen för att senare bli påpucklad av en person som klivit ur bilen. På Backaplan kör de på skytten och skytten blir liggande på marken fasthållen av pappan. Skytten skadades i benet i samband med påkörningen. Målsägande är Lilleman och hans pappa. Så Lilleman överlever ännu ett mordförsök som A-falangen ligger bakom. Skytten, den då 32-åriga Noah, var bland annat tidigare dömd för misshandel, olaga hot och narkotikabrott. 2009 befann sig skytten i England, varvid han greps för han sålt narkotika till poliser som arbetade undercover. Han har också dömts i England för vapenbrott efter han tillsammans med en grupp andra personer gjorde en video där de poserade med vapen som de sedan la ut på YouTube. På filmen kallar de sig själva för St. Paul's Blood Gang. I filmen hotar de ett annat gäng i Bristol, High Street Gang, från stadsdelen Eton. Filmen gjordes i Noahs lägenhet i St. Paul's, Bristol. Han fick då 5 års fängelse för vapenbrottet. Efter avtjänat straff i England tycks han ha återvänt till Sverige, bosatt sig i Gamlestaden och anlitats för att mörda Lilleman. Han fick 9 års fängelse för mordförsöken på Lilleman och hans pappa. 20 maj 2018. Larmet om skottlossning på Syster Estrids gata kom klockan 19.37 på söndagskvällen. 2 mörkklädda gärningsmän med solglasögon uppges ha lämnat brottsplatsen i en mörkblå personbil. En av dem ska ha varit skytten som var maskerad och öppnade eld med ett automatvapen mot mannen i bilen.
När polisen anlände till Guldheden anträffades en man i en bil skjuten till döds med flera skott. Minst 11 skott avlossades mot den stillastående bilen. Dödsoffret, 32-åriga Javier, var välkänd av polisen och en man med kopplingar till släkten i B-falangen. Utredningen visade att det var ett beställningsjobb och att för 100 000 kronor hade ett antal personer från Stockholm tagit på sig uppdraget. Skytten, Sebastian Makkonen, dömdes till fängelse i 14 år och en person med kopplingar till A-falangen åtalades för inblandning men friades. Mannen blir senare åtalad i Gamlestadsärendet. Förutom dådet på Syster Estrids gata påstås stockholmaren Sebastian Makkonen varit inblandad i ytterligare 2 grova våldsbrott. Den 5 juni samma år mördades en affärsman på Lidingö när han först sköts med flera skott och sedan slog skytten honom med vapnet flera gånger i huvudet. 25-26 juni 2018. En GPS-sändare hittades under en bil tillhörande Lilleman i B-falangen. Polisen menade att det förbereddes ännu ett mordförsök på Lilleman. Den 26 juni greps 4 män på Odinsgatan i centrala Göteborg. Enligt polisens spanare var de då i färd med att förbereda mordet på Lilleman och hans pappa. I en lägenhet i Vasastan hittades en Kalashnikov, 2 pistoler och en betydande mängd ammunition. 5 män ska enligt ett senare åtal bland annat satt en GPS på det tänkta offrets bil. Stockholmaren, Sebastian och andra ingår även i detta ärende. En av de åtalade i det senare Gamlestadsärendet dömdes för att ha hanterat en papperspåse med trummagasin och ammunition till en Kalashnikov i detta ärende. 11 juli 2018. När en man i B-falangen befann sig utanför en servicebutik i Biskopsgården körde en moped med 2 personer upp in till honom. Skott avlossades men ingen skadades. 16 oktober 2018. En från B-falangen och hans son släpptes av utanför hemmet medan sambon skulle parkera bilen i garaget i Haga. Hon möttes upp av 2 beväpnade personer och hotades. En av dem uppmanar den andra att skjuta. Men så sker inte. Några dagar senare avlossades det skott mot en lägenhet i Lundby. I lägenheten bodde en anhörig till en man i A-falangen som senare blev åtalad i Gamlestadsärendet. 2 november 2018. Lilleman i B-falangen satt i sin bil vid Vågmästareplatsen och noterade en beväpnad person i en annan bil. Lilleman sprang från platsen men blev jagad. Där den jagande bilisten körde emot en kant kunde Lilleman komma undan. I bilen låg 4 kilo dynamit och en sprängningsutlösare. En person från A-falangen döms för grovt olaga hot för händelsen. 14 november 2018. En 24-årig man satt på en parkbänk på Väderelsgatan när en beväpnad 17-åring ställde sig framför honom och sköt honom till döds. 24-åringen på parkbänken var dock inte måltavlan. Det var inte alls meningen att 24-åringen skulle mördas. Om det fanns ett dödskontrakt utfärdat så stod det ett annat namn på det. Offret satt på parkbänken på innergården på Väderelsgatan och pratade med sin ex-flickvän i telefon när den då 17-åriga pojken kom fram till honom. Jag tar fram puffran och jag skjuter. Bam bam. Första skottet går och jag väntar typ en sekund för jag kollar honom i ögonen och jag ser hans ögon. Det är som de slocknar. De försvinner. Sedan fortsätter jag bara. Jag trycker. Så skytter i polisförhör. Utredningen visade att den unga gärningsmannen planerat att döda den senare mördade 33-åringen från B-falangen. Han dömdes för mord och förberedelse till mord. Ytterligare en person dömdes i målet och de båda har kopplingar till A-falangen. Jag var så ivrig över att bli av med oskulden, om man ska säga som så. Det är en statusgrej på gatan, du vet. Ha ett liv på samvetet. Du klättrar. Jag vill visa att jag också kan. Jag snackar inte bara. Enligt åklagarens misstankar var det en man i B-falangen i konflikten, Bertils bror, som egentligen var måltavlan. Under sin tid i häktet klottrade den mordmisstänkte en hel del in i sin cell. Bland annat skrev han: If you can't do the time,
Don't make the crime. Dessutom fanns på väggen noteringen 4 år. Mördaren var dock 17 år vid brottet och kan inte dömas till livstid. Med hänsyn tagen till den då så kallade ungdomsrabatten som är aktuell i detta fall ansåg tingsrätten att straffmätningsvärdet uppgår till fängelse i 8 år. Dessutom lägger domstolen till ytterligare ett år för en mordförberedelse, grovt vapenbrott och annan brottslighet. 26 januari 2019. 3 personer greps i närheten av ett garage på Hisingen och en av dem var den utpekade ledaren för A-falangen, 50. I garaget fanns en kulsprutepistol och en stulen bil. Vid gripandet beslagtog polisen en telefon genom vilken man kunde kontrollera GPS-puckar som satt placerade under bilar tillhörande motståndare i B-falangen. 50 dömdes till fängelse för att ha förberett mord på Lilleman i B-falangen. 5 maj 2019. Lilleman gick mitt bland flerfamiljsfastigheter på Ekbergsgatan i Kvillestaden på Hisingen när någon avlossade flera skott från en AK-47 mot honom. En av kulorna studsade in i en äldre kvinnas lägenhet. Lilleman träffades inte av några skott och överlever ännu ett mordförsök. 3 män från A-falangen åtalades men friades av tingsrätten. Samtliga 3 män åtalas senare i Gammelstadsärendet. 20 maj 2019. 2 veckor senare blir en man med kopplingar till B-falangen beskjuten med ett stort antal skott på Höstvädersgatan. Och en analys visar att det automatvapen som användes också var det som användes vid skottlossningen och mordförsöket den 5 maj. 30 mars 2020. 2 personer från B-falangen kom körande på Älvsborgsbron i varsin bil när de blev påkörda av en annan bil som sedan åker från platsen och bilen hittades senare. Det var en hyrbil som hyrts av en man med kopplingar till A-falangen. I bilen fanns spår från både honom och en annan person. Man kan även se honom nämna händelsen i krypterade Encrochattar. 3 april 2020. En tidigare krögare av Vår krog och bar som kopplas till A-falangen säger sig ha blivit misshandlad av en person från B-falangen. Han ska ha fått ett slag på ögat och sökte sjukvård för de skador som uppstod. 4 april 2020. En mordbrand skedde på en adress i Lundby som kan kopplas till en i A-falangen. 3 maj 2020. Polisen fick larm om en skjutning i Gamlestaden klockan 18.58 på söndagskvällen. Skyttar ska ha öppnat eld mot en man som precis gått ur sin bil och var på väg in i en port. Sedan ska skyttarna ha gått närmare, avlossat flera skott och därefter hoppar de in i en bil som stod väntades på dem mitt i gatan. Männen hoppar in i bilens fram- och baksäte på höger sida som framfördes av en tredje person enligt vittnen som noterade flyktbilens registreringsnummer som beskrevs som en svart Volvo 740. En äldre kantig modell med eventuellt tonade rutor, väldigt ren och blank som den vore nytvättad. När polisen kommer till brottsplatsen, Lars Kagsgatan, hittar de en 33-årig man skjuten med många skott. Mannens liv går inte att rädda. Dödsoffret är 33-åriga Blerim från B-falangen. Han är bror till Berat, a.k.a. Bertil, och är kusin till Lilleman. Natten efter mordet kunde polisen gripa 9 personer med kopplingar till A-falangen, vilka samtliga åtalas. Ett resultat av att polisen fick tillgång till de krypterade Encrochattarna under sommaren 2020. Blerim är på väg till sin systers födelsedagskalas i Gamlestaden där hela hans släkt befinner sig när han mördas. Han skjuts ihjäl med 9 skott från en automatkarbin av typen Kalashnikov och en halvautomatisk pistol. Han träffades av minst 9 skott i ryggen, ansiktet, halsen, buken samt båda armarna, varav flertalet skott avlossas på mycket nära håll. Förutom de 9 åtalas 2 personer för anstiftan till mordet i Gamlestaden på Blerim samt förberedelse för de 3 mord som inte kommer att genomföras. Den mördade mannens släktingar, Bertil, Lilleman och hans pappa. 50 dömdes 2019 till ett flerårigt fängelsestraff för bland annat förberedelse till mord på Lilleman, kusinen till den nu mördade 33-åringen, ett straff som han nu sitter av. Men under tiden tog några andra över, hans yngre bröder.
Om brodern Sebastian, född 1991, förekommer uppgifter om att han tog över rollen som ledare för gänget när hans storebror 50 satt i fängelse. Mordet på Bledin 2020 ledde till en historiskt stor gängrättegång där 13 män dömdes för inblandning i mordet och fler mordplaner. Sebastian, 50s lillebror, döms till livstidsfängelse för anstiftan till mord och 3 fall av förberedelse till mord. Attila döms i hovrätten till livstidsfängelse för medhjälp till mord, 3 fall av förberedelse till mord och grovt vapenbrott, trots att han har samarbetat med polis och åklagare i utredningen. Dodo döms i hovrätten till livstidsfängelse för medhjälp till mord och 3 fall av förberedelse till mord. Ahmad döms till livstidsfängelse i hovrätten för medhjälp till mord och 3 fall av förberedelse till mord. Ullas, född 1992, folkbokförd i Tynnered, döms i hovrätten till 12 års fängelse för medhjälp till mord och grovt vapenbrott. Kwame, född 1997, folkbokförd i Västra Frölunda, döms till 15 år och 10 månaders fängelse för medhjälp till mord och 3 fall av förberedelse till mord. Tarek, född 1998, folkbokförd i centrala Göteborg, döms till 15 år och 7 månaders fängelse för medhjälp till mord och 3 fall av förberedelse till mord i hovrätten. 50s lillebror Dentin, född 1999, döms i hovrätten till 13 år och 10 månaders fängelse för medhjälp till mord och 3 fall av förberedelse till mord. En annan man, född 2000, folkbokförd i Lövgärdet, döms i hovrätten till 12 år och 10 månaders fängelse för medhjälp till mord, 3 fall av förberedelse till mord och stämpling till mord. Karamo, född 2000, folkbokförd i Biskopsgården, döms i hovrätten till 13 år och 10 månaders fängelse för mord och 3 fall av förberedelse till mord. En man, född 2000, folkbokförd i Högsbo, dömdes i tingsrätten till 1 år och 7 månaders fängelse för stämpling till mord. En annan man, född 2001, dömdes i tingsrätten till 10 år och 10 månaders fängelse för medhjälp till mord och förberedelse till mord. En annan man, folkbokförd i Biskopsgården, född 2001, dömdes i tingsrätten till 8 år och 10 månaders fängelse för medhjälp till mord och förberedelse till mord. December 2022. 4 personer från B-falangen blir häktade misstänkta för att ha haft planer på att göra inbrott hos polisen. Bertil och Lilleman är 2 utav dem. Närmare bestämt skulle de göra inbrott i polisens beslagsförråd på Hisingen. Dessutom misstänktes de för att ha skurit sönder däck på polisbilar vid flera olika tillfällen och platser. Bland annat utanför huvudpolisstationen på Ernst Fotels, vid Ullevi, på Heden i centrala Göteborg. Bertil och Lilleman dömdes så sent som 23 december 2022 för flera stöld- och häleribrott. Alltså bara dagar innan de aktuella händelserna med inbrottet på polisens beslagsförråd. Tidigare handlar det om stölder och försäljning av stulna bildäck. Bertil, eller Berat, är tidigare dömd för såväl försök till mord som förberedelse till mord, och Lilleman är dömd för förberedelse till mord. Lilleman har nu överlevt ett stort antal mordförsök och därför har han smeknamnet Mannen med 9 liv. Den fruktade 50 kommer om inte allt för lång tid släppas på fri fot då han har avtjänat sina straff. Så frågan är vad som händer när alla befinner sig på fri fot i denna konflikt där det till synes är många väldigt ensidiga attacker riktade mot B-falangen. Gilla gärna videon och skriv i kommentarsfältet vad ni har för tankar och funderingar kring den här konflikten och vad ni vill se för typ av videos om Göteborg i framtiden. Kom inte nära mig när silahen har sjungit och en ängel kommer att bära dig. Jag gillar inte svära, men jag svär jag siktar bra, jag behöver inte träna, nej. På torsdags eftermiddagen 7 juli 2022, strax efter 4-tiden, larmades polisen om en skottlossning vid Länsmanstorget på Hisingen i Göteborg. Skotten ska avlossats i anslutning till en tobaksbutik och träffade en man.
Minst 2 maskerade personer såg sedan lämna platsen på moped. Ett vittne säger att de hörde 7-8 skott och det lät nästan som plankor som någon hamrade på och sedan hördes det skrik. Måltavlan och offret, en 22-årig man, har sedan avlidit till följd av de skador han fick i samband med skjutningen, meddelar polisen knappt 4 timmar senare, och att mannen är känd av polisen och har kopplingar till gängkonflikter i Biskopsgården. Polisen grep 2 misstänkta för brottet klockan 16.59, alltså mindre än en timme efter mordet, då runt 15 polispatruller deltog i spaningarna. Dagen efter, på fredagen, bekräftas det att en tredje person har gripits. Alla 3 har anhållits och de 2 som greps först är misstänkta för mord och den tredje misstänks för medhjälp till mord. Själva skjutningen och gängmordet fångades på film från polisens kameror på Länsmanstorget, och det finns film inifrån ICA-butiken och en tobaksbutik där dödsoffret precis befunnit sig. Och vi kommer gå igenom de övervakningsbilderna i den här videon. Samtliga nu 5 åtalade nekar till brott. Mellan åren 2011 och fram till 5 september 2022 genomfördes minst 139 skjutningar på Hisingen i Göteborg som resulterade i att 22 personer dödades. Under åren 2021-2022 var det 14 skjutningar och 3 döda, där merparten av dem har skett mot personer med anknytning till konflikten i Biskopsgården. Polisen bedömer att det finns drygt 150 personer mellan åldern 15 till 30 år som på ett eller annat sätt är kopplad till någon av de norra eller södra kriminella grupperingarna. Gängen i södra och norra Biskopsgården beskrivs som väldigt benägna att försvara sitt territorium och område samt att bägge har ett högt våldskapital. Södra Biskopsgården anses av polisen varit försvagad sedan en tid tillbaka, då flera tongivande medlemmar avtjänar fängelsestraff eller sitter häktade för grov brottslighet. 2 nu 20-åriga rappare åtalas misstänkta för mord efter en dödsskjutning vid Länsmanstorget i norra Biskopsgården i Göteborg den 7 juli 2022. Utöver det åtalas 3 personer, en 19-årig kvinna samt 2 män, 19 och 20 år gamla, för medhjälp till mord då 22-årig gängmedlem sköts till döds. Rapparen C3 Toulouse samt rapparen MJ åtalas för det som åklagaren uppger är ett gängmord, men också för grovt vapenbrott. De 2 manliga medhjälparna som beskrivs av polis och åklagare som ledarfigurer i gänget åtalas också för grovt vapenbrott samt kvinnan för medhjälp till grovt vapenbrott. Det handlar om en uppgörelse mellan kriminella grupperingar i Biskopsgården, säger åklagarmyndigheten. Den 22-åriga mannen som sköts till döds var med i grupperingen Norra Biskop, medan de åtalade rapparna och övriga är medlemmar i Södra Biskop. Mordoffret tillhörde samma gäng som den 17-åring som dömdes för polismordet 2021, och offret ska ha träffat honom strax efter han sköt ihjäl polisen. 17-åringen var tidigare dömd för ett brutalt mordförsök den 13 november 2019, när han då knivhögg den nu åtalade 20-åriga mannen som beskrivs som en ledare i södra, i halsen, ryggen, låret. Skottlossningen och gängmordet ägde rum på eftermiddagen den 7 juli 2022. 3 personer från Södra Biskop befann sig i en bil och 2 personer från samma gäng på moped utanför den ICA-butik på Länsmanstorget där mordoffret befann sig. När han gick ut från butiken sköts han med flera skott och avled av sina skador. Samma dag, knappt 50 minuter senare, kunde de 2 rapparna MJ och C3 Toulouse, som nu åtalas misstänkta för mord, gripas, liksom ytterligare en person som nu åtalas misstänkt för medhjälp till mord. Efter några månader kunde ytterligare 2 personer häktas. Bevisningen består av övervakningsfilmer, vittnesuppgifter, mordvapnet och DNA från föremål som används under brottet. Händelseförloppet för mordet är enligt följande. Klockan 16.07.38. En av offrets vänner kommer inspringande från tobaksbutiken efter att ha stått på Länsmanstorget. Klockan 16.07.46.
Gärningsman på moped kommer till Länsmanstorget. Klockan 16.07.46. Vännen till offret går till kassan där offret och en annan vän är och pekar. Klockan 16.07.54. Skytten kommer gående. Klockan 16.08.04. Skytten går in på pizzerian. Gärningsman på moped står vid tobak- och spelbutiken. Enligt polis som arbetar på Hisingen är pizzerian på Länsmantorget välbesökt av personer som ingår i nätverket Norra Biskopsgården. Klockan 16.08. Moped stannar till utanför tobaksbutiken. Klockan 16.08.10. Gärningsmannen på moped vinkar in till pizzerian. Klockan 16.08. Målsäganden och offret går ut genom tobaksbutiken. Offrets vänner dröjer sig kvar. Klockan 16.08. Offret går ut mot Länsmanstorget genom tobaksbutiken. Klockan 16.08. Offret och skytten står utanför tobaksbutiken. Offrets vänner står i butiken. Klockan 16.08.29. Skytten och offret stöter samman. Gärningsmannen på moped avvaktar. Klockan 16.08.30. Skytten skjuter mot offret. Klockan 16.08.38. Offret springer in i spelbutiken. Skytten fortsätter rikta vapnet mot honom. Klockan 16.08.40. Skytten lämnar Länsmanstorget samma riktning som han kom. Klockan 16.08. Målsäganden och offret kastar sig in i spelbutiken. Målsägandens vän drar därefter in honom till ICA. Klockan 16.08. En vän drar in offret till kassan vid ICA. Första polispatrull är på platsen klockan 16.18 och offret konstateras sedan avliden. Gärningsmännen lämnar sedan platsen på varsin moped och på olika ställen så dumpar de sina mopeder, kläder, handskar, maskeringar och mordvapnet. När polisen söker av olika områden så hittar de alla dessa saker och sedan kan det mesta av dessa saker knytas till en av eller bägge rapparna med hjälp av fotografier, filmer och DNA-bevisning. Rapparen MJ pekas av åklagare ut som skytten. Han bedöms av polisen befinna sig i mellanskiktet i gänget som en utförare. Rapparen C32 Loose är utpekad som medgärningsmannen på mopeden. Av polis bedöms rapparen befinna sig längst ner i hierarkin och används som springpojke. MJ och C3 har före skjutningen tillsammans och i samråd och samförstånd med 3 medhjälpare, 2 män och en kvinna planerat brottet. Det hände mellan den 6 juli och den 7 juli 2022. I första hand har de haft uppsåt i förhållande till att offret eller någon annan ur nätverket Norra Biskopsgården skulle dödas. I andra hand har de haft uppsåt i förhållande till att offret eller någon annan ur nätverket Norra Biskopsgården skulle misshandlas och av oaktsamhet medverkat till han har dött. Brotten är grova eftersom gärningarna varit livsfarliga, innefattat ett medvetet risktagande och gärningsmännen visat särskild hänsynslöshet och råhet då det har varit fråga om ett oprovocerat angrepp med ett livsfarligt vapen mot ett försvarslöst offer. I andra hand har C3 genom att stärka MJ:s uppsåt främjat gärningen med råd och dåd. De 3 medhjälparna har tillsammans och i samråd och samförstånd med C3 och MJ planerat brottet och gjort sökningar på internet avseende fordon i området och konflikter mellan Norra och Södra Biskopsgården. De har precis innan mordet lett skytten MJ och C3 i riktning mot brottsplatsen samt försett dem med maskering, tagit hand om MJs mobiltelefon samt stärkt dem i deras uppsåt att döda. 19-åriga E och 20-åriga P har också främjat gärningen med råd och dåd genom att medverka till gärningen i kraft av den ställning och ledarroll som de har i förhållande till MJ och C3. Vilket innebär att de haft en central roll att få brottet utfört. MJ och C3 har tillsammans och i samråd och samförstånd dödat offret den 7 juli 2022 på Länsmanstorget i Göteborg.
C3 åtalas för att rekognoserat på brottsplatsen, lockat fram brottsoffret samt meddelat MJ var brottsoffret befann sig. Varefter MJ har skjutit det 22-åriga offret till döds genom att skjuta flera skott mot honom med en modifierad tårgaspistol av märket Zoraki. Vid skjutningen så avlossas det 7 skott, 2 patroner samt 3 kulor hittas sedan i olika skick på brottsplatsen. Av de 7 skotten träffar skytten offret endast med 1 skott, så resulterar det i ett ingångssår på högra axelns baksida, sårkanal och utgångssår på bålens vänstra sida samt skador på högra lungsäcken, högra lungan, aortan, diafragman, magsäcken, mjälten och bukväggen och en stor mängd blod i lungsäckarna, vilket ledde till den unga mannens död. Vad tror ni, kommer rapparna och deras medhjälpare från Södra Biskopsgården fällas för mordet?